God morgon skåd och välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny vlogg här på min kanal. Jag är här med min kära vän. Samuel. Och vi har nyss varit på gymmet och nu ska vi göra frukost helt enkelt. Idag blir det en väldigt rolig vlogg, vi har rätt mycket att göra. Så jag har väldigt mycket att prata om. Helt enkelt, nu börjar vi med vår frukost och sen så kan vi ta en liten snackis. Jag bara passar på att säga att den här videon är i samarbete med MSI och de har gett mig äran att få pröva deras nya extremt starka gamingdator. Den har 144 Hz skärm, RGB-tangenter och GTX 1070 grafikkort och det är bara en jävligt snygg dator framförallt. Jag tycker den är asclean, ni kan bara kolla på de här B-roll footagena och se hur snygg den är. Jag vill bara ge ett stort tack till MSI som sponsrar den här videon och om du vill ha en gamingdator så kan jag rekommendera dig starkt och kolla länken i beskrivningen och se om det här är något för dig. Den är väldigt cool. Nu har vi vår frukost där. Vi har vatten, proteinshake och mackor. Och på min har jag avokado och groddar. Groddar är väldigt gott tycker jag. Och han har... Jag har avokado, groddar, gurka. Idag, Samuel, vad ska vi göra idag? Så idag ska vi åka och bada. Mm. Och sola. Mm. 32 grader. Det är så jävla varmt så det är helt sjukt. Okej, liten snabbspolning fram i tiden. Nu är klockan... 13:30 och vi tänkte sticka till badgrejen nu. Så vi ska först till Täby centrum och köpa ett minneskort till min GoPro. Jag tänker vi ska filma när vi hoppar och när vi är vattnet och allt sånt där. Det kan vara lite kul att ha. Och då måste jag även köpa någonting och hålla GoPro'n i så vi inte tappar den när vi badar. För det hade varit ganska drygt. Okej, nu ligger vi vid Ängsholmsbadet. Det är alltså helt jävla sjukt varmt. Vi har en GoPro, det blir kul, det blir bra. Jag kan inte riktigt filma med den här stora i vattnet. Eller det kan bli lite dyrt att köpa en. Vi har gått hela vägen hit för bussarna var helt störda idag. Men alltså, man har blivit rätt varm från att gå hit. Ska vi typ bara hoppa i direkt? Vattnet och vi sitter här och torkar lite. Jag tror vi ska snart dra och käka. Men jag tänkte bara snabbt dra ett litet blogginlägg. För jag har inte gjort det på väldigt länge. Om ni har missat min blogg så finns länk i beskrivningen. Jag tänkte dra ut ett litet inlägg angående titeln i den här videon som ni ser. Det kan ni läsa mer om på bloggen. Men jag kommer prata mer om det i videon här med. Nu är vi hemma ifrån sjön. Jag har klippt mig lite grann och Samuel är inte längre med mig. Det är nästan som om det har gått en dag sen sist. Nu ska jag upp till Jennifer och så ska vi laga och käka mat tillsammans. Jag fick nyss ett sms av henne så... Vi ska upp dit och bara chilla lite, så häng med! Hej! Jag tror det var Lin som kom tillbaka en gång hit. Nej, det är bara lilla jag. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never have to leave from beside me. Because I want you and I need you. And I'm definitely always gay. Nej, men efter mycket om och men så har vi bestämt oss för att inte laga mat utan vi ska till Max istället. Hälsosamma familjen slår till igen. Nej, men jag äter inte mjölk. Ni är bärbärs. Ja, ändå så. Mina fransar är... Katastrof. Nej, de är jättefina men det är väldigt många. Wow. Här är vår vackra lilla bil som vi äger. En liten Mini Cooper. Va? Varför då? För att det här är en dieselbil. Man får inte köra diesel i några år. Inte överallt. Ah, vad ska vara för bil istället då tycker du? Alltså, jag respekterar ditt val men jag tänker mer typ såhär Lamborghini. Nej men jag skojar, jag vet inte. Jag tänker väl kanske en sån där grå. Aha, såna bilar. Ja, de är skitbra. De där gråa bilarna, ni vet.
Vi drar white drag queen. Jag vet inte vem som har. Good girls and good girls. Straight masterpiece. Vad ska du ha då? Nej men gud, jag vet inte. Ska vi göra det här? Göra vad? Drive through. Ska vi gå in och beställa till mig hem då? Ja. Så kör vi en mukbang hemma. Ja, vi gör det. God middag squad och välkommen till en helt ny mukbang här på min kanal. Det hörde ni rätt, en mukbang. Jag är här med min söta syster. Hej. Vi har inte gjort en video tillsammans på... Alltså, säkert typ så här 20 år eller någonting. Ja. Så det är kul att du är tillbaka. Mm, baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. And the way I feel can't stand it. Mm, baby. Jag kommer kräkas. Snuset ute på min balkong för det är så himla varmt där inne. Och jag måste verkligen redigera min video, alltså den här videon och lite annat. Men det är så himla varmt i min studio för solen har legat på det hela dagen. Och det är väldigt dålig liksom, luftkonditionering och sånt. Så det är väldigt varmt där inne. Typ sen nu för att gå ut. Och då är det en jävla tur att jag har den här datorn ifrån MSI här så jag kan sitta och redigera på. Jag har ju en annan bärbar dator sen innan, men den har inte alls i närheten samma egenskaper att kunna redigera lika smooth som den här har. Eftersom den här datorn är liksom gjord för gaming, så funkar den perfekt för att redigera och saker också. Så jag tänker sitta här och redigera ett tag och så får vi höras senare helt enkelt. Okej, så nu är det dags att snacka om det den här videon handlar om. Som ni vet, helt enkelt, så är jag jävligt klantig. Och det är någonting som aldrig verkar vilja gå bort. Om ni är ny på kanalen så kanske ni inte känner till det här, men jag har brutit min arm 2 gånger. Jag har ganska rejäla ärr på min arm ifrån det. Så jag har brutit min arm 2 gånger, även strukit min fot en hel del. Och allt det har hänt när jag har åkt skateboard. Och jag tycker att skadat mig igen. Det är så jävla dumt. Om ni någonsin har åkt skateboard eller om ni har så här börjat åka skateboard, så lär ni känna till speed wobbles. Helt enkelt så är det, om du kommer upp i alldeles för hög fart och du har lite för lösa truckar, så börjar brädan skaka under dina fötter. Och det finns inte särskilt mycket man kan göra när det börjar hända. Det finns typ inget man kan göra. Och jag har inte upplevt speed wobbles sen jag började skata för liksom flera år sedan. För när man är nybörjare jag vet inte, man hade mycket mindre stabilitet på brädan och allting. Så det var bara mycket sånt. Men helt enkelt så skulle jag åka ner för en backe på min skateboard. Och jag tog massa fart för jag kände för det. Det var så här, det var sån vibe. Jag var på glatt humör, jag ville bara åka fett snabbt ner för backen. Och jag började åka lite för snabbt. Jag började göra så här manuals och grejer i backen. Och sen så bara helt plötsligt så, boom, känner jag att brädan bara skakar under mina fötter. Och jag bara så här slängs av brädan, av liksom det där grejen. Så jag bara flög av. Och jag vill inte landa på min arm då, för att jag vill inte råka liksom skada den eller bryta den. Så jag slängde mig lite i så här Superman pose, bara så här rakt ut med armarna så här, och bara gled på asfalten på min sida egentligen. Och min arm, och jag gled helt enkelt på asfalten, men säkert någon meter i alla fall. Det var helt galet. Och jag ställer mig upp, och jag var med en person när det hände, så jag bara ställer mig upp och bara fuck. Jag var rätt lugn när det hände, för jag tänkte så här, visst, det är ont som fan, men det är ändå bara skrapsår. Så här såg det ut när det hände. Så jag tänkte liksom, men vi behöver inte åka in till sjukhuset, det är bara skrapsår, det är bara liksom tvättare, så är det lugnt. Men så märkte den personen jag var med att det var ett öppet sår på min armbåge. Så då var det liksom, okej, då måste jag åka in för att få det sitt, för jag vill inte få liksom en infektion. Så åkte jag till akuten, jag låg där, chillade, de tvättade mina sår och sydde ihop mig och allting. Men det som är bra är att det är ingen fara med mig just nu. Det har läkt väldigt fint här som ni ser. Det där är det lilla de har sytt. Precis tagit bort stygnen. Och här är bara skrapsår. Min mage ser ut så här, så det är nästan ingenting kvar jämfört med hur det var förut. Så det är i alla fall det. Ni kan läsa lite om det på min blogg om ni vill. Så jag mår bra nu, behöver inte vara oroliga. Det är, jag
Jag bryr mig inte så jättemycket om sånt här. Så just nu är jag lite skeptisk hur jag ska göra med att åka skateboard. Alltså det som hände var att mina truckar var alldeles för lösa. Och jag hade velat fixa det i flera veckor för jag kände så att de var för lösa för min smak. Jag märkte det när jag liksom bara åkte runt också. Att nej, men så här lösa vill jag inte ha mina truckar. Och jag fixade inte dem. Men då händer det här. Jag vet i alla fall inte hur jag ska göra med skateboarding. Just nu är jag inte så jättetaggad på det. Jag har ju inte skadat mig en hel del gånger. Och jag är inte så här rädd för att... vad ska man säga? Hoppa upp tillbaka på hästen eller sådär. För jag har ju ändå brutit min arm 2 gånger. Och skadat mig som fan på brädan innan. Och jag har alltid gått tillbaka till den. För jag tycker det är så kul. Så det är inte direkt det. Utan det är mer typ om jag tycker det är värt det. För risken finns ju alltid där att skada sig. Och den verkar vara extra stor för mig. Tack gud, äkta bror är du. Ah, jag vet inte, jag vet inte hur jag gör med det. Jag ska hålla mig till att typ gymma och spela gitarr och göra musik. Det är typ det. Och sen om jag verkligen, verkligen vill skata någon dag så lär jag ut och göra det. Men, I don't know. Men det var i alla fall det för den här videon. Stort tack till MSI som har sponsrat mig i den här videon. Och stort tack till du som kollar. Så hoppas jag ses i nästa video. Så ha det så bra. Stay hype och hejdå.